Jag är ärad att få presentera den här boken för er. Den är fantastisk. Vi som i Wojciech, eller Wojciech, vi delar ju samma språkliga bakgrund, är en man som brutalt mördar den kvinna han älskar. Är det ytterligare en bok i kriminalromangenren? Nej, inte alls. Det är något helt annat. En bok som berör mig djupt som både person och som forskare i kriminologi. Det här utspelas för 200 år sedan. Det är lång tid. Världen har förändrats, människornas liv har förändrats och ändå är den här boken så fruktansvärt aktuell. I mitt yrke dagligen träffar jag på diskussionen om samband mellan brott och fattigdom. Inte för att fattigdomen orsakar brott, för det gör den ju inte. De flesta fattiga människor begår inte grova brott. Men brottsligheten frodas i fattigdomens mylla. Och det är då den förgör som mest. Men inte bara fattiga människor begår brott. Också stater begår mord på sina undersåtar genom att under rituala former avrätta dem för deras missgärningar. Också detta handlar den här boken om. Läs den.